Det jag saknar mest med bowlingen, det är helt klart att tävla både i Sverige, runt om i världen, i lag men också individuellt. Det är lite så att man tränar för att tävla. Och sista tiden har vi inte kunnat tävla, men jag hoppas verkligen att tävlingarna kan dra igång snart på ett säkert sätt så att man kan få tillbaka den där tävlingskänslorna i kroppen. Det kommer bli helt magiskt när allting drar igång igen. Något jag ser fram emot väldigt mycket det är att träffa alla i laget, men också bowlare världen över som man inte har fått träffa på väldigt länge. Men det jag ser allra mest fram emot är helt klart de stora tävlingssammanhangen som slutspel, mästerskap, de känslor man har i kroppen under så stora tävlingssammanhang är helt obeskrivliga.